Det var biltävling som var största delen av hans liv. Resten, det tror jag inte var så viktigt. Varför ringlar sig bilen längs med rakan? Ja, sa de, det är en stark motor in och sådär. Ja, du kör väl inte fullt? Jo, det är klart som fan att jag kör fullt, sa han. Hur skulle jag annars köra? Och han ville ju helt enkelt bara vinna. Det är väl den bästa målsättningen för att lyckas att vinna. Ronnie Pettersson. Han tillhörde de stora idrottssvenskarna och blev som sådan en stor ambassadör för Sverige. Hemma var vi nog inte riktigt medvetna om hans stjärnstatus och det världsrykte som gjorde honom till en av de främsta förarna genom tiderna. Det är 25 år sedan han gick bort. Ronnie Pettersson, Super Swede. Det finns någonting av Stenmark, Björn Borg och då Ronnie Pettersson. Man ger sig iväg ut och åker. Skjortan av de andra. Han var rätt fram och gjorde inga krusiduller utan sa som det var. Kanske for du som sagt, men höll alltid vad han sa. Han pratade aldrig någon skit. Och det var han ganska ensam om, tycker jag. På den tiden definitivt. Fotografen Kenneth Olausson följde Ronnies hela Formel 1-karriär. Hans genuina motorintresse och resor till världens mest sägenomspunna racingbanor resulterade i mer än 12 000 bilder. Bilder av en vän. Han hade en körtalang som få andra har haft någonsin. Han tillhörde ju de absolut största förarna. Sen att han inte vann VM, det hör ju till omständigheterna, tycker jag. Han satt i fel bil vid fel tillfälle. Det var ju så nästan varje år. Ändå kom han tvåa i VM vid 2 tillfällen. Så att, ja, det blev den utdelningen det blev. Men visst borde han blivit världsmästare i Formel 1. Det råder inget uttal om den saken. Pappa byggde en traktor åt oss när vi var små. Och till början med satt en kulig mopedmotor på som senare byggdes ut med en 175 Husqvarna-motor. Och den sitter kvar på fortfarande. Och den åkte vi på och det var det kanske grunden till sladdtekniken utvecklades där. Tommy Pettersson delade den äldre brodern Ronnies motorintresse under hela uppväxttiden och fungerade som Ronnies mekaniker ända fram till 1969. Alla go-kartbilar som Ronnie åkte med överhuvudtaget var ju hemmabyggen, då framförallt ritade och konstruerade utav pappa. Och sen snickrades det och byggdes under vinterhalvåret och sen testades det på våren och så tävlas det på sommaren. Ja, jag åker så gott som varje söndag. Det ligger mycket teknik i det här, va? Ja, det ligger en hel del. Man lär sig tid och rutin. På 60-talet då var det inte snack om några stora bussar med fina hytter att ligga i, utan då hade man som första åren när vi var ute i en folkvagnspickup och sen eventuellt hade man ett tält med som man slog upp eller också drog man ut en pressändning och låg under. Reine Wiesel och Ronnie. 2 blonda svenskar i den internationella racingvärlden. Vänner men också konkurrenter i den vilda jakten mot toppen. Vi blev väl mycket motorsporthistoria under de åren som vi tävlade med och mot varann. Och utan honom så kanske inte jag var någonting och utan tvärtom. Så vi hjälpte varann och vi var ute och gjorde bra ifrån oss runt om i Europa och sen senare blev det ju hela världen. Åren som vi mest var tillsammans, då var det ju egentligen bara utväxlingar och kurvor och sånt här tävlingar. Han hade väldigt svårt att släppa det. Det var biltävling. Jag försökte koppla av
Det räckte ju med 3 dagar i veckan. Han hade väl alla dagar i veckan. Nej, Ronny var ju lite enkelspår när det gällde intresse sådär. Visserligen så hade han sina akvariefiskar och han spelade väl lite golf och han var ett tävlingsmänniska i allt han gjorde. Jag vet vi åkte vattenskidor i Sydamerika och när han spelade tennis med kompisar sådär då skulle han ju visa sig på styva linan och han ville aldrig förlora. Aldrig alltså. Men annars var det mest skruvar och muttrar i huvudet på honom. Han tänkte alltid racing. Det var bilar som gällde. Och det bevisas väl lite grann också att han körde som en fur i vanlig trafik. Det var ju många som inte ville åka med honom. Och jag vet de andra förarna tyckte alltid synd om Barbro och hans hustru då. Att hon var tvungen att åka med honom ut i banan. Det fanns det 2 millimeter på varje sida om backspeglarna i trafiken. Då körde han förbi och han kröp inte förbi. Utan då var det rakt förbi. Han var grym alltså. Jag tyckte det var kul att åka med. Jag var inte rädd. Men det fanns ju andra som åkte med som var rädd. Och när det var snö och is där, vet du, han kunde ställa upp bilen och åka kilometer på sladd liksom. Och sen vart det åt andra hållet. Och så, det var inget konstigt för honom ett dugg. Att han hade något körkort överhuvudtaget, det är förvånansvärt alltså. Ja. Ibland så var det väl kanske tur att man släppte av lite grann för han var väl inte så hänsynsfull den här Ronny. Här är vi vid målområdet. Nu är det Reine Wiesel i ledningen. 5 varv före slutet missade Reine en inbromsning och Ronny som ledde då kunde gå i mål ohotad. Och det var ju ingen som trodde att Ronny eller Reine skulle klara sig bra där, för det var ju fransmännen som var stora favoriter. Men det visade sig att svenskarna vann ju varsitt kvalhit och stod i första startled sen när det drog ihop sig på lördagen. Och de dominerade tävlingen helt och hållet. De andra hade ju inte en chans, de blev ju frånåkta. Alltså. Och dessutom var det spännande för de låg ju hjul i hjul hela tiden. Så att de som såg den tävlingen, de berättar om den fortfarande än idag. Det behöver man inte vara Ronny-fan eller svensk för att komma ihåg den tävlingen. Rekord rakt igenom. Sluttiden 36.05,6. Snitthastighet 120 km i timmen. Snabbaste varvet på 1.31,9. En sänkning av det tidigare med 5 sekunder. När de kom ut och tunneln ner till bassängen då låg Ronny så nära att jaga honom så att Reine han glömde bromsa och körde rakt fram. Och sen var det ju kört. Då hade han ju 20 sekunder försprång i mål. Och det där hade Ronny suttit och lurat på, det berättade han efteråt. Om bromsen fejdar eller om man bromsar för sent, det är ju samma sak. Man kan inte ta svängen och det här var ju chikanen ner mot hamnen. Och där var jag tvungen att åka rakt fram. Jag såg att det gick inte att ta svängen. Ja, Ronny var ju naturligtvis väldigt glad för vinsten där i Monaco. Det var ju en stor seger. Den här tävlingen är legendarisk. Den som vinner i Monaco i Formel 3, han har stora förutsättningar för att komma in i Formel 1. Och det visste ju Ronny naturligtvis, så därför var han ju väldigt glad av segern där nere. När de väl möttes så försökte journalister skriva upp att det skulle vara någon hatgrej mellan Ronny och Reine, men det kan jag säga att det fanns inte. Utan det var mer en journalistik som påhitt. Och det gjorde ju att de kunde utnyttja kanske och få lite bättre betalt när de kom och ställde upp på någon tävling. Han hade sin vita Merca och jag hade en grön. Så vi raceade ju, höll jag på att säga, även de gamla dieslarna på krokiga vägarna på den tiden. Mellan tävlingsbanorna. Man var ju ett helt kompisgäng allihopa. Så att någon större rivalitet mer än på banan fanns det väl inte. Så man satt på kvällen och kunde koka ihop lite soppa och några korvar och så vidare. Och så satt man och pratade. För då bodde man ju i depån. Han trodde på sin egen förmåga, hade bra självförtroende och visste att han kunde köra fort. Ett exempel är när han körde i Rouen i Formel 2. Tog han bort bakvingen för att det skulle gå fortare och det var ju helt livsfarligt för det var ju alltså en sån bana som var rent av farlig. Det var ingen annan som gjorde det, men Ronny tvekade ju inte en sekund för han visste att om jag tar bort bakvingen då går den fortare. Sen att den inte gick rakt fram eller att den ringlade sig fram på banan, det hade han inga problem att leva med.
Ja, stort minne var i Monza 71. Den tävlingen är fortfarande den snabbaste Formel 1-tävlingen genom tiderna. Man körde med ett genomsnitt på 242,5 kilometer. Och det har de fortfarande än idag inte lyckats slå. Mycket beroende på att man har chikaner och andra hinder som gör att det inte går så fort. Men Ronnie var ju nära sin första vinst den gången på Monza. Det var bara en 100-dels sekund ifrån att han vann. Det var alltså 23 centimeter efter 1 timme och 40 minuter. Och han blev omkörd på sista rakan efter att ha gjort en tabb i sista svängen. Vilket han naturligtvis skrämde sig för. Men det var ändå en enorm tävling. Den var så oerhört spännande. Ronnie ledde i 23 av 55 varv ledde han. Så man kände ju liksom att nu är det på gång, nu är jag här, nu får jag se första vinsten. Va? Det var ju jättespännande. Men så blev det inte, han blev 2 där. Jag tror kanske att hans karriär kunde ha ändrats om han hade vunnit där. Det var liksom 2 år innan första vinsten. Han kanske hade kunnat köpt loss från March och hamnat i ett annat stall tidigare. Niki Lauda var ju en rolig kille för han gick till banken och tog lån för att skaffa sig en racerbil. Och kom då till March. Och där träffade han naturligtvis på Ronnie, för de körde för samma stall. När de provåkte, Ronnie åkte ett antal varv och kommer in och säger ja, det kommer väl bli bra det här kanske. Sen åker Niki Lauda ut som då en nybörjare där, kommer tillbaka och säger att den här bilen är okörbar. Ronnie gjorde ju sina allra bästa tävlingar hos Lotus. Han vann 9 av 10 Grand Prix-segrar med Colin Chapman hos Lotus. I mitten på säsongen nere i Frankrike på Paul Ricard, då kom den första segern. You made it, boy! Stand right on your chest! Congratulations! Colin var ju oerhört professionell när det gällde att ta fram bilar och driva stallet, få sponsorer, få rätt förare. Han hade liksom koll på allting. Men det var också det enda han var intresserad av. Han kunde ju gå över lik i stort sett för att få sin vilja fram. En var ju första förare och en var andra förare. Det är ett kontrakt som är skrivet så. Då får man ju finna sig det om man ska vara med och köra. Och Ronnie ansåg ju att Lotus 78 och 79 som kom under säsongen då var så pass mycket bättre. Och det var de ju. Det var absolut den bästa bilen. Inför 78 då hade ju Ronnie inte så mycket i påsen att komma med. Alla visste att Ronnie var duktig att köra men han kunde inte ställa några krav. Samtidigt som Ronnie visste att kom han till Lotus då hade han chans att vinna igen. Så det var väl bara att stå där med hatten och svälja att han inte fick vinna. Så fort han satt i en riktig bil 78 igen så vann han ju. Det var inte frågan om något annat. Han körde ju om Mario som han ville. Och det berättar han ju också om. Jag har inte hört det med egna öron, men jag har hört att han har berättat det för närstående vänner som sa att han kunde köra om Mario var som helst. Alltså, det var inte frågan om det. Ronnie hade lite änglavakt när han körde. Han råkade ut för flera allvarliga olyckor. Men skadade sig konstigt nog aldrig riktigt illa. 69 gjorde han en ordentlig vådlig vurpa i Frankrike. Jag vet inte vad det är där, men han ligger bakom en annan bil. När han går in i chikanen där så är det väldigt svårt att se var de här halmbalarna är. Och sen var det motsol dessutom. Så det gjorde att jag missbedömde var de här halmbalen var någonstans. Och det slog runt och sen gick ett av framhjulsstagarna gick in och slog hårt på bensintanken som sitter bakom framhjulet. Och sen när bilen kasade upp och ner så slog det gnister och det slog eld. Det är klart man utsätter sig för väldigt mycket när man är ute och tävlar på det här viset så ofta. Men farligt vet jag att det är, men jag
försöker att se från ett annat håll. Om inte en snabbtänkt kille hade gått fram och vänt på bilen och dragit honom ur vraket så hade han aldrig klarat det den gången. Så där hade han tur. Och då gjorde han illa sig i nacken. Han hade besvär med nacken i till exempel en sån här snabb bana som Interlagos i Brasilien där det gick väldigt fort genom svängen. Mycket G-krafter och sådär. Där fick han sätta fast hjälmen i karossen för att han skulle orka med. Han kunde inte hålla emot. Där fick han ont. Lite glapp. Vi hade ju andra faromoment måste jag säga på den tiden. Frånsett att bilarna var så sköra, det är de ju inte idag. Men det var ju alltid någonting som gick sönder. Jag menar, vi tittar på Colin Chapmans filosofi på Lotusen. Det var ju, när den gick över mållinjen, då skulle helst tanken vara tom och den skulle trilla i bitar. Då var det optimalt. Det var ju 1,2 mm tjock aluminiumplåt som bilarna gjordes av på den tiden. Och nitades ihop. Så jag menar, vi kallar dem ju faktiskt flygande ansjovisburkar. Det ska vara en växelspak. Jag menar, bara Monaco när det är ett par tusen växlingar som man ska göra då gäller det att ha lite skinn i händerna. Nu är det väl gummituter på handskarna eller någonting. Inte ens Ronny kunde ju trolla. Gick inte bilen med en viss hastighet och kunde ju inte ens han köra om konkurrenterna. Han satt ju i bilar som inte var tillräckligt bra vid flera tillfällen i sin karriär. Och det gjorde ju att han var deppad. Jag vet 75, 76, 77, det var ju 3 dåliga år för honom. Först sista året hos Lotus. Och sen hos Mars 76 då han visserligen vann på Monza. Då var han glad. Jag tror aldrig jag såg Ronny så glad som 76 på Monza. Det tyckte han var jättekul när han vann där. För då var han verkligen underdog. Och ingen trodde att han skulle vinna. Monza 78 så satt jag väl hemma och tittade på TV. Jag var där med en väldig massa människor, över ett 10-tal. Och vi satt på inneplan och åt och mådde gott. Och så gick vi upp och tittade över slänten. Och sen såg jag ju att det var Ronny. De drog Ronny ur bilen och man såg att han pratade och rörde på sig och så vidare. Och trodde man att allting var okej. Jag fick reda på vid 8-tiden på morgonen genom en god vän som var i ständig kontakt med läkarna. Till och med läkarna tyckte att det var lite vissa. Att det var dumt att sätta igång och operera, men okej. Det är väl någon som fattar det övergripande beslutet. Och det var ju ödesdigert. En funktionärsmiss och ett mycket ifrågasatt läkarbeslut satte punkt för Ronny Petterssons lovande karriär. Vikingen som åkte ut i världen. Bagarsonen från Örebro ristade för alltid in sitt namn i asfalten och i racerpublikens hjärtan. Idag råder lite av Ronny-feber i Sverige. Besöksrekord på museet i hemstaden och en staty till minnet av en som alltid ville vinna. Ronny Pettersson, Super Swede. Bilen, motorn, däcken. Helst skulle jag önska att det kunde lukta asfalt, att man känner det där. Jag inbillar mig att man kommer in i ett tillstånd av nästan av trans när man kör i Formel 1. Det går så ofattbart fort att man kanske nästan kommer utanför sig själv. De här fantastiska ögonblicken av allting flyter och man behöver knappt ens göra någonting. Visst svettas man som en gris och jobbar som en häst. Men ändå, det bara flyter, det bara åker.